chasing colors. Tjena allihopa och välkomna till en helt ny video på kanalen. Den här videon har ändrat så mycket. Jag har liksom ändrat från Granny till Roblox till Granny till och ja till Rosa. Och nu blev det Murder Mystery. Jag kommer köra 300 av. Jag kommer köra 300 av Murder Mystery. För att jag tror att det är det enda som mina kan tåla. Och själv är det en person. Ja, vet du det, jag tror att det är den som mina app kommer kunna tåla. Förhoppningsvis så funkar det. Och jag blev sheriff. Så det blev den videon som jag behövde ta bort. Också så liksom mördare. Nej, hon såg mig gå igen. Jag måste det är nog en jävel som mördar någon. Åh nej, åh! Gud, det är väldigt svårt att skjuta med den här personen. Jag vill spela med. Jag hoppas hon vet att det är Hesburgers. Alltså Hesburgare. Okej, vakter käkt vid. Det går nödknappen. Smart, sänger in möran. Mörda kan ju bara gå in i teleportvården. Oh my god, det provar att vakta med min kropp. Min döda kropp. Nej, min död kropp är det. Fakta med Bertil, ska det vara? Eller ska jag? Nej, jag ska. Men välkomna till Fakta, ska det vara? Eller till dumma fakta, som jag vill bara säga som en paus på den videon. Det första är, vet du det? Inget nummer från 1 till 999 innehåller, vet du det, bokstaven A. I den svidre ordform. Okej, det här är från hemsidan. Vad fan? Oj. Best Life tror jag att den heter. Så jag litar på den här sidan. Nummer 2. Många, vet du, apelsiner är faktiskt, vet du, gröna. What? Okej. Vet du, vidare. Motsatsen av, vidare, motsatta sidan på en tärning kommer alltid, vidare, plussa upp med, kommer alltid, vidare, plussa upp med 7. Är det något? Jag kunde inte läsa så bra. Vidare, här jag läser den här. Vidare, du är 13,8% mer, du har 13,8% mer likhet att du dör på din, födelsedag. Vad hemskt. Just det. Vidare, dans och musik kan hjälpa, typ skydd mot myggor, tror jag. Och det sista blir
kungen, hjärtekung, är den enda kungen i en kortlek utan en mustasch. Och det var alla fakta. Tillbaka till videon. Det var tre personer kvar plus smöran. Så. Står och vaktar min tid så oprofessionellt. Oj. Men. Jag såg om jag skulle smöra den skulle jag gå igenom teleportkorten. Det här har ganska lång tid. Kom igen, kör nu för fasen. Bara när vi dunkar spara så blir jag väldigt nöjd. Okej. Jag är Marnavan och jag blev, ja. Som sheriff var inte så bra. Nej, min katt. Sweet. En goodie. En goodie cat. Jag tar... Office. Office. Okej. Vad blir jag? Innocent. Jag är så oskyldig. Min röst. Och ja, och i sista rum kommer jag nog antagligen blunda. Gud, jag vill bara gå. Jag vill inte vara nära någon. Jag vill absolut inte på någon. Alla är mina fiender. Och då menar jag verkligen alla. Myren där. Jag går in i den. Min katt är nere. Okej, nu var jag i alla fall inte mördad. Jag tror inte jag har hört någon bli mördad. Och jag har en dansparty där. Men det är någon av dem där som är mördad. Japp, det är någon som är mördad. Visst är det någon av dem bara? Nej! Nope.
Jag blev omringad av mördaren. Kom igen, Hesburgers. Skjut mördaren. Oh my god. Oh my god, nej. Oh my god, till morgon skulle gå dit. Och bara komma bakifrån bara, hello there. Va? Hon lever? Eller har du sett henne något? Okej. Hon är kvar, tror jag. Hon lever inte, hon bara... Hon heter... gjorde så här, vet du... Visst är det här, kan jag inte... Japp, visst är det. Gud, man blir liksom... 2-2, oh my god, det blir 2-2 i sista sekunder, gud. Vad blir det? Okej, där är det sista jag hinner med. Och om jag blir inusen då när jag tar en evighet så kommer jag nog. Då blir jag väldigt glad. Innocent, såklart. Inte kul. Inte kul att vara innocent. Oh my god, det blir man behöver inte vänta. Jag hoppas att den här videon sparas. Det är hon som mördade senast. Jag letar inte bara. Följ med. Okej. Jag glömde säga i början. Jag hoppas ni gillar mitt nya intro. Man kan få ett sånt intro till exempel på Panasoid. Jag kommer nog länka Panasoid ner i beskrivningen. Ja, och det blir väldigt grym. Så. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera om ni vill. Vi drar sig på lite klockan. Lämna en like. Och ha en jättebra kväll. Lite bra dag. Så ses vi. Ha det så bra. Hello. Bitch, I'm not goofy like I walk on water. I'm talking to your bitch, did he lock